Sätt dig eller lägg dig ner bekvämt. Se till att du kommer få vara ensam en stund. Och se till att mobilen inte kommer störa dig. Ett vanligt störningsmoment är om du har automatisk uppspelning på YouTube. Och det är bara om du lyssnar via en telefon. Så gör det bekvämt för dig. Det spelar ingen roll hur du sitter eller ligger. Du kan sitta med fötterna i marken. Du kan sitta i skräddarställning. Du kan sitta på vilket sätt du vill. Du kan ligga på rygg, på mage, på sidan. Det spelar ingen roll. Det enda som spelar roll är att dina öron hör min röst. För det är ju så att hypnos skiljer sig från guidad meditation på det sättet att det inte förväntas någonting av dig. Du behöver inte göra någonting medvetet egentligen. Så du skulle i princip kunna sitta eller ligga och tänka på vad du behöver skriva upp på din inköpslista. Det spelar ingen roll. För så länge öronen hör min röst, så hör ditt undermedvetna också min röst. Och det innebär att du påverkas av det som jag säger. Naturligtvis så kan du alltid välja att avbryta om du skulle vilja det. Men just nu så är du här och vår resa börjar. Resan inåt, bakåt, neråt. Och om du bara fokuserar lite grann på andningen en stund. Känn efter hur andningen känns för dig. Och lägg märke till framför allt hur utandningen känns. Och när du är i kontakt med utandningen, när du andas ut all luft, vänta en liten stund med att andas in. Bara så att du får känna kroppens autonoma nervsystem som jobbar och som vill få dig att andas in. Och då andas du in när du kan känna den känslan. Så bara känn på den känslan som vi ibland brukar kalla för lufthunger. Utan att plåga dig själv på något sätt. Utan att utmana dig själv, bara så att du tydligt kan känna hur ditt autonoma nervsystem tar hand om dig och ser till att alla livsviktiga funktioner i din kropp sköter sig. Och de sköter sig alldeles utmärkt på egen hand. Och det innebär att du kan slappna av och tillåta dig själv att gå bakåt och inåt. Mer och mer in i en trans. Och bara du låter dina öron höra min röst, så hör ditt undermedvetna min röst. Vilket innebär att du påverkas av mina förslag. Och det jag har sagt nu, de instruktioner som jag har gett om andningen och så vidare, ja, de kan låta som att de är till ditt medvetna. Det kan låta som att
Jag vill att du ska göra någonting medvetet. Men faktum är att det inte spelar någon roll. Du hade helt enkelt bara kunnat strunta i att utföra de instruktioner som jag gav. Och då skulle ditt undermedvetna ändå vara i arbete. Men frågan är ju om du verkligen skulle kunna ha gjort någonting annorlunda. För om jag ber ditt undermedvetna föra din uppmärksamhet till din panna, ja, då går ju din uppmärksamhet dit. Och frågan du kanske ställer dig är: gjorde jag det med flit? Eller var det mitt undermedvetna som gjorde att min uppmärksamhet förflyttades? Det är samma princip som om jag skulle säga att du inte ska tänka på en rosa elefant. Det är svårt att inte tänka på en rosa elefant då. Och det är ungefär så hypnotisk suggestion fungerar. Vi som arbetar med hypnosterapi har hittat knep för hur vi kan få med oss det undermedvetna utan att du behöver göra någonting särskilt med ditt medvetna sinne. Så med det sagt, ta några djupa andetag och de här tankarna på om du gör saker med flit eller inte, de får flyta över och ihop med varandra så att det ena lika gärna kan kännas eller vara som det andra. Och det är okej. Det spelar ingen roll. För hypnos är ett enda stort spelar ingen roll. Och du kan känna nu allt eftersom du bara släpper taget, andas, låter kroppen andas som den vill. Kanske låter andningen bli så där tung och djup som den är hos någon som sover. Tung, djup och ljudlig. Käkarna kan få slappna av. Så att om munnen vill gapa, så låt den göra det. Och låt kroppen ta över. För det som händer när vi är i kontakt med kroppen och följer med kroppen, det är att vi sakta men säkert går emot sömn. Och kroppen och nervsystemet slappnar av helt av sig själv. Och du kan känna hur du har det i dina ben, i vaderna och låren. Utan att göra någonting särskilt. Bara vara i kontakt med benen. Och samtidigt som du är i kontakt med benen så fokuserar du på utandningen. Se om du kan vara i kontakt med utandningen och benen samtidigt. Lägg märke till hur benen slappnar av. Och hur kroppen slappnar av. Och tankarna slappnar av. Och gör nu samma sak med armarna. Bara känn armarna. Underarmarna, överarmarna, händerna. Utan att göra någonting särskilt. Samtidigt som du är i kontakt med utandningen framför allt. Och du lägger märke till din inandning också. Och är i kontakt framför allt med utandningen.
Samma sak med huvudet och ansiktet. Låt alla ansiktsmuskler få slappna av. När du flyttar uppmärksamheten dit och fokuserar på utandningen. Och om du inte redan har gjort det, så bara låt kroppen få andas på sitt sätt. Låt kroppen få andas på sitt sätt. Om en liten stund så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. När jag kommer till 0, då kommer du befinna dig i hypnotisk trans. För varje siffra, för varje andetag, så blir du bara mer och mer avslappnad. Du går bakåt, inåt, kroppen sköter sig själv, djupare och djupare, mer och mer avslappnad. Ditt undermedvetna tolkar siffrorna som en nedgång, som en dämpning, att tillåta kroppen att slappna av dubbelt så djupt, 3 gånger så djupt för varje siffra. Så om en liten stund så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. Och du bara följer med. Släpper taget. Låter kroppen sköta sig själv. 10. Djupare och djupare. 9. Kroppen känns tyngre. 8. Mer och mer avslappnad. 7. Bakåt och inåt hela vägen. 6. Bakåt, inåt, neråt. 5. Armarna känns tunga, varma, kanske tunga och lätta på samma gång. 4. Ansiktet är avslappnat. 3. Händerna känns fullständigt avslappnade. 2. Du kanske inte vet exakt hur du har händerna eller fötterna. 1. Och det spelar ingen roll. Och 0. Jättebra. Jag skulle vilja att du föreställer dig på ditt sätt. Att du befinner dig utomhus, någonstans där du känner dig trygg. Och det kan vara en plats helt tagen ur din fantasi, eller det kan vara en plats som du har varit på. Och det spelar ingen roll hur det här kommer till dig. Det kan komma som en inre bild, en slags dagdröm. Det kan komma i en aning, en tanke. Det kan komma av att du bara helt enkelt bestämmer dig för att det är så. Eller det kan komma genom en känsla. Du föreställer dig det här på ditt sätt. Och precis som det undermedvetna sinnet tar hand om dig och sköter alla de här livsviktiga funktionerna i kroppen, så kan också det undermedvetna lösa livsproblem. Och den där känslan som du kände förut, med andningen, den där lufthungern, ja, det är ditt undermedvetna som gör sig påmint. Och det spelar ingen roll om du vet. Det kan hända att du vet precis vad ditt livsproblem är. Det kan hända att ditt livsproblem just nu finns i det fördolda. Att det just nu är otydligt för dig.
Men du kan alltid vara säker på att ditt undermedvetna sinne vet precis vad det är som försiggår. Det undermedvetna är som en överbeskyddande förälder ibland. Det vill oss väl och löser problem åt oss. Och vår hjärna är mycket gammal. Faktum är att vår hjärna är så gammal att dess lösningar på en djupare nivå hade fungerat mycket bättre om vi fortfarande var grottmänniskor. Nu lever vi i samhällen, i moderna civilisationer, och vår hjärna lever kvar på sätt och vis i stenåldern. Därför kan vi vara snälla mot oss själva. Du kan visa kärlek mot dig själv, för du förstår att din hjärna vill dig väl. Du förstår att ditt undermedvetna är som en äldre, överbeskyddande förälder som egentligen bara vill väl. Därför kan du ha överseende med att vissa lösningar leder till mer negativa konsekvenser än positiva. Och det kanske glädjer dig att veta att det faktiskt är lätt att förhålla sig till såna här saker. Det enda du behöver göra, det är att se på dig själv på det här sättet, som att du har mycket gamla delar kvar i dig som är lite mer primitiva än vårt samhälle är idag. Du kan förhålla dig till de här äldre delarna av din hjärna som om de vore små barn. För små barn behöver bli älskade, sedda och bekräftade. Men om barn skulle få precis som de vill hela tiden, ja, då är jag övertygad om att du kan föreställa dig konsekvenserna av det. Men vi älskar barn ändå. Även fast de har konstiga idéer ibland. Och faktum är att de här äldre delarna av hjärnan, det är de delarna som är mest utvecklade hos små barn. Därför kan man säga att vi har ett inre barn. Och precis som man inte skriker på, föraktar eller vill ha bort ett barn, på samma sätt förhåller du dig till dig själv. Du är viktig och värdefull, precis som du är. Och jag är säker på att du, precis som många andra, är mer än du ger uttryck för. Du är mer än vad som visas upp. Du kanske har andra åsikter. Du kanske har en annan syn på livet än vad du säger. Du kanske anpassar dig. Du kanske är rädd att bli övergiven. Faktum är att alla människor är rädda för att bli övergivna. Även de som inte kan vara i kontakt med de känslorna. Och på det sättet är vi människor alla lika. Och du minns det. Varenda gång du står i kommunikation med en annan människa. Och det gör att du känner dig lugn. Och du känner att du har råd att visa upp ditt sanna själv. Att säga det som du tror att den andra skulle tycka var konstigt eller fel.
Du vågar säga det av två anledningar. Ett, för att du vet att så länge du är genuin, sann mot dig själv, så kommer du kunna argumentera på ett sätt så att det blir tydligt hur du tänker. Och två, du välkomnar idén om att ha fel ibland. För om vi aldrig kan ha fel, hur ska vi då utvecklas? Du välkomnar att ha fel ibland. Alla människor har fel ibland. Sen finns det naturligtvis människor som inte låter dig argumentera. Som kanske har bestämt sig för vem du är eller vad du är i förväg. När du stöter på den typen av människor så funderar du på om du verkligen vill ha dessa människor i ditt liv. Du funderar på hur mycket det kostar dig i känslomässig energi att ha kontakt med den här typen av människor. Du väger det mot hur mycket känslomässig energi du får tillbaka, hur mycket engagemang du får tillbaka. Ibland är det så att dessa människor finns på vår arbetsplats eller någonstans där det är svårt att undvika dem. Och när en sån situation uppstår, då blir du extra tydlig med dina gränser. Och ju svårare uppgift ni ska utföra, desto djupare relationer krävs det att det finns i arbetslaget, i föreningen eller i gruppen som har samlats av någon anledning för att göra någonting. Och för att ta reda på hur svår en uppgift är, så är det viktigt att skapa sig en tydlig bild av vad som står på spel. Ibland är det frihet, pengar, sorg, ångest. Det kan vara massa saker som står på spel. Och det finns tre frågor som du kan ställa dig själv för att ta reda på hur svår en uppgift är, hur allvarlig den är och vad som står på spel. Du kan ställa dig själv frågorna: hur mycket, hur många, hur sårbara? Hur mycket frihet, sorg, glädje är det som står på spel egentligen? Och för hur många människor eller djur? Och hur sårbara, försvarslösa är de här människorna eller djuren? Om vi leker med tanken att du ingår i ett team på socialtjänsten som har hand om orosanmälningar. Och där är det väldigt mycket frihet, sorg och glädje som står på spel. Och då är det viktigt att de som ingår i den här arbetsgruppen har en bra kännedom om varandra, att man känner varandra helt enkelt. Och om det då finns någon i den här gruppen som du tidigare inte har kommit överens med,
då kommer det kännas väldigt naturligt för dig att ta upp saken med den här personen och förklara att det är viktigt för dig att eftersom att uppgiften är svår så behöver ni kunna samarbeta. Om vi leker lite till med tanken och föreställer oss att du ingår i samma kompisgäng som den här personen och uppgiften är att ni ska gå på krogen tillsammans. Först och främst, vad är det som står på spel? Är det en trevlig kväll? Och hur mycket? Och för hur många? Och hur pass sårbar är den eller de som blir utsatt för det här? Och för exemplets skull så säger vi att det är för dig som en trevlig kväll står på spel. Och här är du helt fri att tolka och känna på dina behov. Kanske ser din vardagssituation ut på ett sätt som gör att det här blir väldigt mycket för dig. Och det är ju så att under vissa perioder i livet så är vi alla extra sårbara. Så du är helt fri att använda frågorna på ditt sätt. Och även om det känns som att det här är instruktioner eller förslag på hur du ska bete dig, så är det i själva verket förslag endast till ditt undermedvetna sinne. De förändringar som kommer ske, de sker alldeles automatiskt. Så alla eventuella känslor på att du behöver göra någonting nu eller att du behöver lösa någonting eller att det är ingen som förväntar sig någonting av dig. Ingen som behöver någonting annat än att du ska låta öronen höra min röst och låta det undermedvetna sinnet få ta till sig de här suggestionerna och göra det till någonting som är bra för just dig. Det kan vara så att ditt undermedvetna plockar delar bara av det som jag har sagt. För att du är unik och behöver en unik och anpassad lösning som fungerar för dig. Och det är vårt undermedvetna sinne helt fenomenalt på. Så att känn dig trygg och bara lämna över till ditt undermedvetna sinne. Och om en liten stund så kommer jag räkna från 1 till 10. Och på 10, då är du helt tillbaka, fullt redo och ta itu med resten av dagen, kvällen, efterbindan när du nu lyssnar på det här. 1 2 3 4 5 halvvägs tillbaka, 6 7 kan röra på fingrar och tår lite grann, 8 9 och 10. Välkommen tillbaka. Det var allt för den här gången. Hej då.